För ett år sedan så hade jag besök här i Nyhetsmorgon av mina kompisar, familjen Lånsson från Osby i Skåne, som öppnat upp sitt hem för två syriska flyktingar, Ahmad och Ahmad. Och efter två år hos familjen så har killarna nu skaffat sig både jobb och egna lägenheter. Martin och Erika Lånsson tycker jag är ett levande bevis på hur integration borde funka i det här landet. Och att det finns mycket man kan göra själv om man vill förändra vardagen för några som har flytt för sina liv. God morgon! Välkomna tillbaka. Tack. Martin, Ahmad, Erika och Ahmad. Alltså, till att börja med, grattis! Tack så mycket. Va? Ni var här för ett år sedan. Och då bodde ni fortfarande hemma hos Martin och Erika. Ja. Ja. Och nu? Både jobb och egna lägenheter. Precis. Ja. Jag tror vi har lite bilder också från era jobb. Vad jobbar ni med? I Osby Glas. På en glasfirma i Osby? Ja. Ja, som är glasarbete vi jobbar med. Ja. Så vi skär glas. Häftigt. Ja. Ja. Hur känns det att ha ett jobb igen och tjäna egna pengar? Jo, det känns väldigt bra. Så man ses man väldigt trygg och säker efter jobbet. Så det enda man vill ha det är så. Så verkar bra, man känns, ja. Mm. Och första dagen du klev in, när du fick höra att du hade fått ett jobb, vad tänkte du då? Ja, det var en fantastisk dag faktiskt. Ja. Man känner sig lite lugnare, att man får jobb och sånt. Mm. Man börjar på riktigt liv, kan man säga. Ja, börja om på nytt på något sätt, ett riktigt liv. Och arbetskamrater har ni också fått såklart? Ja, vi har fått. Det är så, jag värmer mig hjärtat att höra. Och Martin och Erika, för två år sedan ungefär, Erika, va? Så tog ni beslutet då att göra något drastiskt av era egna liv och öppna upp ert hem för Ahmad och Ahmad. Och idag sitter de här och har egna liv, så att säga. Och ni har hjälpt, varit en otroligt viktig del. Hur känns det för er? Vi är ju otroligt stolta, det säger vi till killarna många gånger. Att vi är stolta över dem. Det är klart att vi har hjälpt dem i de här små sakerna. Att få kontakter, nätverk och så vidare. Men det är ju ändå de som har gjort jobbet. Mm. Också att få behålla sina jobb och klara sig på egen hand. Ja. Lite tommare hemma nu. Ja. Ja, det blir det. Ja. Men vad har Martin och Erika betytt för er, skulle ni säga? Alltså Martin och Erika har varit liksom mamma och pappa för oss. Mm. Som de har hjälpt oss väldigt mycket för allt vi har gjort. Alltså det känns det lite svårt för början. Ja, men vi vet ingenting här i detta landet, så ja, men att man har sån Martin och Erika som man går till dem alltid och frågar vad det är som vi behöver, så och tipsar, och de tipsar hela tiden, och så det är alltså jättesnäll av dem. Mm. Ja. Martin, vi är ju vänner sedan lång tid tillbaka. Jag vet när du berättade det här för mig i telefon och så berättade du också hur skönt det kändes att ha fattat det beslutet. Att ha tagit beslutet att göra en sån här sak. Mm. När du själv ser på de här två åren, vad tänker du? Jag tänker så här att när man lämnar allting bakom sig som de har gjort, så måste det fyllas på med någonting. Ja. Och det kan bara vi människor göra. Och det har känts väldigt bra att ha bidragit med det. Att vara någon som kan fylla på med kärlek och omtanke och allt det. Men också gränsdragning och krav och hjälp i vardagen och allting. Mm. För det, precis, när man hör integrationsdebatten, för det är ju Erika också någonting, det kommer ju bli och är redan nu en av de absolut hetaste valfrågorna. Mm. Så hör man mycket om det här. Ja, men när man kommer till Sverige så ska man lära sig det som gäller i Sverige och så vidare. Och så. Ja, hur viktigt anser du att den biten är liksom? Jo, men det är ju viktigt. Det är ju lite det som vi har sagt, att vi hade önskat att alla som kom hit, familjer eller ensamma, skulle få en mentor i Sverige för att lära sig just det här lilla som vi har, det här kittet som behövs i samhället. Att var går jag någonstans? Hur kommer jag vidare? Och där behöver ju du och jag göra den förändringen och hjälpa till. Vad har varit svårast att lära sig av det som... Hur vi är i Sverige, eller hur man gör i Sverige? Nej, jag kan säga att det är alltid svårt när man vet ingenting från början. Ja. Nej, men man försöker att kämpa på så man får allt man vill ha. Så det var vi kan säga det språket var lite svårt från början. Men vi klarade det ändå med Martin och Henrika. Mm. Och lite vid skolan. De har hjälpt oss väldigt mycket med språket. Mm. Och vi har lärt oss i Osby Glas. Med mina andra kollegor sånt,
alltså det var från början det var lite svårt, men nu vi klarar oss, tror jag. Mm. Vad tycker ni är viktigt? Ja, det gör ni ju hur bra som helst. Men vad, man hör ofta politiker säga så här, det viktigaste när man kommer till Sverige är att få ett jobb. Håller ni med om det, eller? Ja, ja, det är klart. Mm. Det är jätteviktigt i Sverige att man får jobb. Mm. Martin, vad har du själv för tankar kring det? Att det diskuteras mycket nu. Många väljare som har åsikter om vad som ska gälla och inte gälla och så vidare. Vad tycker du om det? Alltså att det är så högt upp på den politiska agendan, integrationen? Det säger väl lite om hur svårt det är och hur mycket känslor det rör upp bland människor. Vilket jag tycker är så oerhört märkligt egentligen. För vi är ju alla människor och de här människorna har flytt ifrån någonting som vi inte ens kan föreställa oss. Och att sen politiker och många andra grupperingar kämpar om att vara så hårda som möjligt mot de som har det svårast, det är för mig en gåta. Mm. Och det gör mig ont att höra. Erika, du är ju också väldigt aktiv i Osbys fotbollslag och jobbar mycket med integrationsfrågor där också. Och ni har hjälpt, du har hjälpt andra också, andra som har flytt från Syrien och så. Och tjejer också. Och det tycker jag är intressant. Hur skiljer det, alltså integrationsarbetet sig någonting jämfört med om det är killar eller tjejer? Mm. Alltså, i föreningen nu så har vi jobbat i 2,5 år med killar. Framförallt är det väldigt lätt kan man säga att få igång killarna, få in dem i föreningslivet, spela fotboll är ganska världsomspännande. Tjejerna har vi märkt, vi når inte de utlandsfödda tjejerna i vårt föreningsliv idag i Sverige. Därför har vi ju nu startat igång en verksamhet för det som heter Klubb Sonja. Mm. Där vi ska jobba brett med tjejerna. För tjejerna har, de går i skolan, är fantastiskt duktiga och sen så går de oftast hem. De har ingenting däremellan. Nej. Och det är där vi måste jobba för att hitta andra lösningar för dem. För att de ska kunna komma ut i samhället och komma ut i föreningslivet. Mm. Det behöver inte just vara fotboll, men vi kommer jobba med fotbollen som ett paraply över det. Mm. Och hur känner ni då? Nu har ju ni kommit in i det svenska samhället med jobb och bostad och kompisar och så vidare. Vill ni också vara med och hjälpa andra som har flytt från Sverige och ja, etablera sig? Det känns väldigt härligt. Alltså. Det är, alltså, vi är på mycket alltså, att vi ska växa upp och bli något bra samtidigt och jobba. Hade det varit något, alltså, sådana flyktingar som oss som är barn och så vill vi gärna hjälpa dem också med. Mm. Sen, det har du ju själv sagt, ja, att du vill i framtiden också göra precis så som vi. Så de barnen, alltså i serien och allt sånt, så alla behöver hjälp. Och så. Mm. Men hur ser ni på framtiden då? Ser ni att ni vill stanna kvar i Sverige eller vill ni någon gång återvända hem? Eller hur långt har ni kommit i de tankarna? Absolut, alltså, det är våras liv här. Mm. Det är här ni bor nu? Ja, faktiskt. Alltså, vi har fått jobb, vi har skaffat körkortet, vi har egna lägenheter. Mm. Alltså, det börjar våra liv här i Sverige. Give me five på den. Det är bra. Men du Martin, om man då känner, om man lyssnar på detta, om man vill höra, om man vill känna att man kan, man vill göra någonting helt enkelt. Mm. Jag vet att du har satt ihop några punkter bara som du som kan vara till hjälp kanske. Och, vad tänker du? Mm. Jag tänker man kan göra det på olika nivåer. Mm. Men framförallt, eller det första är ju egentligen vardagssamtalet. Det är ju där allting i mötet med andra människor, det är där allting börjar och slutar. Mm. Och det handlar ju om alla. Det handlar ju om etablerade svenskar och nysvenskar. Där man måste börja prata med varandra i skolan, på lekplatsen, engagerade på fotbollsmatchen och allting. Alltså, börja, det räcker ju med att börja säga hej som man startar ett samtal. Om man vill engagera sig mer så finns det ju en massa föreningar. Det finns församlingar, biblioteket som anordnar många, många aktiviteter för nyanlända. Och språkcaféer, det är, vad är det mer? Det är många platser. Ja. Ja, och börja bli involverad har du skrivit också. Ja. Och då vill man ju kanske lägga, om man har tid och känner att jag vill göra någonting väldigt lite djupare, då kan man ju, då tycker jag att man kan kontakta kommunen och säga att jag vill bli god man eller kontaktperson eller ett familjehem om man känner att det är ett alternativ. Mm. Det finns oftast en integrationsansvarig i varje kommun. Mm. Det är första tipset, ta kontakt med den personen för de har nätverket. Mm. Ja, det var en fröjd att träffa er igen och det värmer mig i hjärtat att det går så bra för er. Och lycka till nu med livet i Sverige. Tack så mycket. Ja, så hoppas jag att vi ses snart igen. Ja, hoppas vi det. Ahmed och Martin och Erika. Tack snälla för att ni kom hit. Tack för det. Ha en fortsatt trevlig helg och fortsätt göra det ni gör, för det gör ni väldigt bra. Tack. Tack.